både Saga och jag har saknat Kim och Martin. Och den, från att gå från den punkten till att behöva träffa nya karaktärer, det är ju en gåva som skådespelare. Det är väldigt användbart att hon är i en smärta av saknad och behöver förhålla sig till nya människor. Så det skapar väldigt många spelbara, intressanta situationer. Vem smsar du med hela tiden? Det är privat. Du gör det på arbetstid? Det var fantastiskt att spela med sin figur som Sofias roll är, som Saga. För du får så mycket motstånd och du får så mycket att spela på. Det är liksom att spela till ett riktigt människa. Du glömmer simpelthen, du står över för en skådespelare. Så kom den over, så begynder man at tale med de andre, der også er medlem, så... Ja. Hadde ni sex? Et så omstændigt arrangement burde åtminstone resultere i sex. Hadde ni det? Det var du ikke sådan, sidder, tror jeg, en din veninde, du gav det 20 år eller sådan noget. Jeg har inga veninder. Hadde ni sex? Men de två är ju båda på... De möts ju på ett nytt sätt för Saga. För han är ju också ett weirdo. Och han accepterar henne som hon är. Han uppsöker henne ju lite i starten. Det är som om han har en lite hidden agenda, som om det är något han vill. Och det vill han kanske också. Jag tänkte vi två vi skulle spela en liten middag samman. Nej, det vill jag inte. Okej. Okay. Är det en grund eller ska jag bara fylla mig bravet? Jag har ett möte i Lund och sen tänker jag arbeta. Men det var meget spændende for, især i starten, ikke, hvor han virkelig, du ved, prøver at skrue op for charmen og så videre, så videre, så videre, ikke? Og det lykkedes ikke rigtigt, fordi hun er, som hun er. Hans sätt att vara annorlunda accepterar ju hon fullständigt, och där i deras möte. De accepterar varandra. Att hon inte behöver försöka vara normal för honom. Goes back to the beginning.